Jag först har ett annat ämne, för det har precis kommit uppgifter om att det har blivit nytt åtal. Åklagare i Tyskland väcker åtal mot livstidsdömde John Ausonius som misstänks för mord på en kvinna i Frankfurt 1992. Hasaro, kan du upplysa oss lite, vad var det som hände där 1992? John Ausonius är ju den så kallade lasermannen som mellan 91 och 92 i Stockholm sköt 11 personer. Alla invandrare, av de 11 så dog en och flera fick omfattande skador. Samtidigt så härjade en så kallad cykelrånare i Stockholm också, som hade gjort ett antal rån av banker och flytt från de här rånen med cykel, därav namnet cykel. Sen visade det sig att de här två var samma. Cykelrånaren och lasermannen var samma person. Han greps och dömd till livstidsfängelse. Under utredningen så kom det ju fram det här som hände i Tyskland, i Frankfurt 1992. Och redan då så var tysk polis misstänksam mot John Ausonius, för han hade varit där i Frankfurt då när det här inträffade. Han hade varit på ett kasino, han hade kommit i delo med kvinnan som jobbade i garderoben, tror jag att det var. Han hade blivit arg på henne och uttalat ett hot mot henne. Och när hon sen senare, om det var samma kväll eller kvällen efter, det kommer jag faktiskt inte ihåg just nu, var på väg hem från kasinot, så blev hon skjuten och mördad. Och tysk polis har med jämna mellanrum visat intresse för det här. Man har sagt att man tror att John Ausonius är skyldig, för man tycker att tillvägagångssättet stämmer på det här. Jag tror också att det fanns någon vapen, någonting som stämde när det gällde val av vapen. Och förra året så begärde man att få höra honom igen, och då gjorde man det, och man begärde honom också utlämnad, och nu kommer åtalet alltså mot den här som gäller den här kvinnan som mördades i Frankfurt 1990. Vad betyder det att det nu kommer upp och att åklagaren väcker åtal? Ja, det betyder ju att det ärendet kan klaras upp, och antagligen har väl den tyska polisen någonting mer nu som man inte hade tidigare, eftersom man har varit intresserad. Man har ju förhört honom förut, men nu väcker man alltså åtal, så man kanske har kommit längre i utredningen än vad man har gjort tidigare. Straffmässigt för honom spelar ingen roll, han sitter på livstid. Han har ju ansökt om tidsbegränsat straff. Jag tror att de möjligheterna kommer att minska betydligt om man nu fälls även för det här mordet. Men i övrigt så straffmässigt betyder det ingenting. 1992 skedde det här. Hur stark bevisning kan man ha efter så här lång tid? Det vet jag inte. Det är frågan. Och vad är det som gör att de nu väcker åtal? Det är inte så att de nu plötsligt har kommit på att det kan vara han. Det har de ju trott hela tiden. Så vad är det nu som gör att de tycker att de har tillräckligt på fötterna som de inte haft tidigare under alla år? Det vet jag inte. Det här kom alldeles nyss, och det ska bli intressant. Alltså tysk åtal mot lasermannen John Ausonius som misstänks alltså för mord då bland annat på en kvinna i Frankfurt 1992. Vi är alldeles strax med oss en reporter direkt ifrån Tyskland för att prata mer om just detta. Den här kvinnan som sköts till döds, du sa att det var vid en garderob eller att det var... Nej, hon jobbade, som jag kommer ihåg nu, så jobbade hon i garderoben på det kasino som han var och spelade på. Och de kom i delo på något sätt. Jag tror att han anklagade henne för att slarva bort någonting. Så att det blev ett uppträde där, och han uttalade ett hot mot henne på kasinot. Men själva mordet skedde där när hon var på väg hem från kasinot. Jag kommer inte ihåg om det var samma kväll eller om det var kvällen efter när hon var på väg hem från sitt jobb som hon blev mördad. Så det var utomhus. Som sagt, den här uppgiften kommer precis, så att det är svårt att veta vad som händer efter det här. Men vad kommer du ihåg någonting då? Vad det var för någonting som var stark bevisning mot honom? Ja, som jag minns det så fanns det någon slags vapenanknytning där som gjorde att polisen riktade intresse. Plus att han var där. Mm. Plus att han hade blivit arg på henne. Och att han i Sverige hade skjutit 11 personer på väldigt vaga grunder. Så att bara det räcker. Men sen har jag för mig att det fanns någon vapenanknytning också. Och återigen, lasermannen är ju känd för annat också. Kan du återigen berätta? Det var ju då 91-92 som han härjade i Stockholm och sköt 11 personer. Namnet lasermannen fick han för att han vid de första skottdåden som han gjorde använde ett vapen med lasersikte. Därav namnet lasermannen. Det hade han inte sen. Och han runt om i Stockholm så sköt han personer med invandrarbakgrund. Någon i en affär, någon utanför dess bostad och någon på gatan. Och 11 personer blev skjutna och en dog. En blev väldigt svårt skadad och fick men för livet. Mm. De andra
klarade sig med lindrigare skador. Och nu så skriver alltså åklagarmyndigheten, eller finns på ett pressmeddelande på deras hemsida, att åklagare i Tyskland väcker åtal mot just livstidsdömde Jonas Sonius, som alltså misstänks för mord på en kvinna i Frankfurt 1992. Och Tyskland begärde den 63-årige Sonius överlämnad förra årsskiftet för att förhöra honom om just mordet på en kvinna i Frankfurt 1992. Kvinnan sköts i döds en vecka efter att hon och Sonius har bråkat då om en eventuell stöld. Och mer om detta om en liten stund. Hur vanligt är det att sådana här fall som har skett för så länge sedan tas upp igen? Det är otroligt ovanligt. Det är väldigt ovanligt i Sverige. Och att en utländsk polismyndighet tar upp ett så gammalt fall som rör en svensk medborgare. Det tror jag kan inte komma ihåg att det någonsin har hänt tidigare. Varför tror du att det är ändå så viktigt att det tas upp? Eller vad, är det som, vad tror du skulle kunna vara bevisning? Nu vet vi inte. Nu är det rena spekulationer. Alltså, man får ju anta att de har återupptagit utredningen igen i Tyskland av någon anledning. Och nu väcker de åtal av någon anledning. Och de måste ha något mer. Den nya utredningen måste ha gett något mer än vad de tidigare utredningarna har gjort. Eftersom han, som jag sa tidigare, han har ju varit misstänkt för det här hela tiden. Mm. Så det är inte så att de plötsligt kommer på att det kan vara han. Det har de trott hela tiden. Så att nu måste de väl ha något mer som knyter honom till den här händelsen. Om det skulle vara så att man har nya vittnesuppgifter, som sagt, för det är fortfarande bara spekulationer. Hur mycket skulle man möjligtvis kunna komma ihåg? Det är ändå ganska många år sedan som det hände. Det är svagt. Om det är bara vittnesuppgifter efter så lång tid så är det svagt. Dels för att man kommer ihåg, dels att utseenden har ju förändrats. Så även om den de såg då ska då stämma överens med den de ser nu. Mm. Så lång tid efteråt. Så att det är väldigt svårt om det bara är vittnen. Så att, om man får spekulera så tror jag att det måste vara något mer än bara vittnesuppgifter som de har, som de bygger åtalet på. Kan det ha med vapen eller annat att göra? Det kan det ha. Som sagt, vad åklagarmyndigheten berättar i ett pressmeddelande, att åklagare i Tyskland nu väcker åtal mot livstidsdömde Jonas Sonius, som alltså misstänks för mord på en kvinna i Frankfurt 1992. Och kvinnan sköts till döds en vecka efter att hon och Sonius hade bråkat om en eventuell stöld. Och nu så ska de alltså förhöra honom och väcker nytt åtal mot den redan livstidsdömde lasermannen som har blivit dömd för mord här tidigare. Du nämnde om att han har försökt att få resning eller i alla fall få begärt korta tid. Alltså tidsbegränsning, att få sitt livstidsstraff omvandlat till ett tidsbegränsat straff. Han har begärt det och fått avslag. Och det här kommer ju göra att det kommer bli ännu svårare för honom att komma in med ny begäran. Vad tror du om det skulle vara så, återigen spekulationer, men att det är ett åtal som växer och det finns tydliga bevis gentemot just lasermannen. Mm. Vad tror du att det skulle kunna få för, vad kan det få för konsekvenser? Då pratar vi återigen livstid. Ja, i praktiken händer ingenting. Han sitter redan på livstid. Man kan inte få mer än livstid. Det är liksom det enda straff man kan få. Han kommer inte heller, tror jag, att sitta i Tyskland. Varför ska han sitta där när han redan sitter i fängelse i Sverige? Så att straffmässigt spelar ingen roll. Men jag kan ju förstå att man i Tyskland ändå vill klara upp det här. Man vill liksom stänga det här fallet. Och hon har ju anhöriga som också vill få svar på vad som hände och vem som gjorde det. Så att det är väl därför man tar upp det, för att klara ut det här, för att ge svar på vad det var som hände. Men straffmässigt spelar ingen roll. Så han kan ju, om man har gjort det här, så han har ingenting att förlora på erkännare. Det har han ju inte, eftersom han redan har det hårdaste straff man kan få. Men varför tror du att det tagit så lång tid från 1992 till nu att man helt plötsligt väcker åtal? Jättebra fråga. Den undrar jag också. Ja. Nej, det är som sagt var återigen bara spekulationer. Ja, det är ju helt nya uppgifter. Ja. Men som du var inne på, vittnesuppgifter skulle vara alldeles för sparsmakat eller skulle vara för svaga bevis, utan skulle kräva andra bevis. Man kan säga att generellt sett så är vittnesuppgifter mindre värt ju längre tiden går. Men det beror ju på vad det är för vittne. Mm. Det kan ju vara, ja, men nu spekulerar vi fritt, men om det är ett vittne som kände honom, som delade lägenhet med honom, ja, klart, då är det betydligt mer värt än om det är bara någon random som har gått förbi och sett händelsen. Så att vi måste se vad det är tyskarna har mot honom. Men hur stark bevisning behöver man för att man ska kunna väcka tillräckligt med just att kunna väcka åtal igen? Efter så här lång tid, mycket stark bevisning. Mycket stark bevisning. Mm. Ja, vi får se vad som händer alltså i åtalet. Tyskland väcker åtal mot lasermannen Jon Asonius. Ja, som du nämnde innan, det är också väldigt ovanligt att en sån här sak händer. Att det efter så lång tid väcks ett åtal mot en man. Vi hade ett åtal i Södertälje för ett par veckor sedan. Där en kvinna de facto erkände ett mer än 20 år gammalt mord.
och gick fri. Så att det är svårt att döma folk efter så lång tid. Mm. Enligt TT så är det inga nya bevis som har tillkommit. Nej. Men att det har mycket med teknisk bevisning okay. att göra. Vad kan man syfta på då när man då pratar om teknisk bevisning? Tror jag att det har med vapen att göra. Alltså det här är så länge sedan, men jag har någon slags minnesbild av att det fanns någon vapenanknytning här på något sätt som gjorde polisen misstänksam. Kommer också uppgifter om att Asonius själv har medgivit att han kan bli utlämnad, att han skulle kunna bli utlämnad. Ja, det har han sagt ja till. Ja, varför tror jag att han har sagt ja till det? Ja, varför skulle han inte säga ja till det? Han har ju som sagt ingenting att förlora. Han hävdar att han är oskyldig, så att då vägra och åka till Tyskland gör väl kanske att hans trovärdighet minskar lite. Sen vet jag inte om det i förlängningen innebär att han inte blir utlämnad. Han kanske blir utlämnad ändå, så det spelar ingen roll om han nekar eller inte. Så att det var väl enklaste vägen bara att säga ja. Han säger dock att han själv vill i alla fall avtjäna sitt straff fortfarande i Sverige. Mm. Hur ser du på det? Ja, det tror jag. Så tror jag det blir ändå. Alltså EU-medborgare brukar ju få avtjäna straffet, i alla fall en del av straffet, i det land de är medborgare i, även om de har begått brott i ett annat land. Mm. Teknisk bevisning alltså är det som är det starkaste beviset, att det inte finns så många andra tydliga bevis, men teknisk bevisning är det som är starkast. Vi pratar om som sagt var vapen. Mm. Vad kan man hitta på ett vapen efter så här lång tid som skulle kunna ge bevisning som inte har hittats tidigare? Ja, jag vet inte. Det är en väldigt bra fråga. Vad kan man hitta? Vad är det de har nu som de inte hade tidigare? Det kan ju vara så att tekniken har gått framåt, så analyser av kulor, analyser av krutstänk och sådana saker kanske blir mer precisa nu än då, 92. Så de kanske kan ha gjort nya analyser med ny teknik som ger nya svar, möjligen. När det ställer sig till DNA och annat, kan det också vara någonting som... Det kan som vara så, det också. Mm. DNA. Men att då skulle det vara DNA på henne då från honom, ja, kan det vara. Mm. Alltså nu själv säger att han nekar till det här brottet. Det har han alltid gjort. Ja. Även i de andra brotten när det kommer till det här lasermålet. Ja, han nekade ju först, men sen så småningom erkände han allt det. Så han har erkänt allt han är dömd för i Sverige. Rånen och de här skjutningarna. Det har han erkänt, men han har hela tiden nekat till att ha någonting med det här i Tyskland att göra. Mm, och vi ska till Tyskland nu. Vi har med oss Jona Källgren. Hur pratar man om det här i Tyskland just nu? Ja, för det första ska man väl säga att det här var ett stort fall redan när det hände för många år sedan. Då var det ett uppmärksammat fall och man pratade redan då om att man sökte en svensktalande man. Och sen har det här varit någon sorts mysterium länge fram tills man nu har börjat koppla ihop det här med den så kallade lasermannen i Sverige. Vi får ju vänta på rättegången innan vi kan säga om det finns någon skuld eller inte givetvis. Men här pratas det ganska mycket om att polisen ser det här som en ganska stor möjlighet att det skulle vara han som ligger bakom det här. Vi pratas om teknisk bevisning mot Asonius. Vet du någonting mer om det? Just i nuläget vet jag inte vad polisen pratar om då när det gäller den här tekniska bevisen som man ska ha. Om det kan handla om mordvapnet eller någonting annat, det vet jag i nuläget inte. Vet du någonting om när den här rättegången eller när de här åtalen är, när det kommer sättas igång allting? Han utvisades ju i början av året eller i slutet av förra året. Jag tror det var precis efter jul han kom hit. Eller möjligtvis i början av januari. Det här ska nu sätta igång ganska snabbt. När man har tagit beslutet att en rättegång ska börja, då kör det igång ganska snabbt. Så det borde börja inom de närmaste veckan eller veckorna. Ja, och rättegångsdatumet är ju inte satt än. Men alltså, Tyskland väcker åtal mot Asonius. Tack så mycket för att du var med oss direkt ifrån just Berlin och Tyskland. Ja, som sagt, det är teknisk bevisning och man hoppas på att hitta någon slags lösning som du också var inne på. Att det är därför det är så viktigt, trots att det var så lång tid, att det faktiskt kan ske någonting. Jag tror att den här kvinnan hade barn och jag tror att för dem är det väldigt viktigt att få reda på vad som har hänt och att rättvisa skipas även om det straffmässigt inte gör någon skillnad. Vi ska lämna